Tack. Du får avfärda mig som tokig. Du får avfärda mig som tokig. Du får kalla mig en besel. Tycker att jag är sopig och inte duger något till. Du får hävda att jag är en av dem som inte borde daltas med. Tycker att jag kunde stannat kvar i de mänskliga salén. Yeah. När du svär vid bilreparationen som kostar 3000 spänn. Lagt en tia till frälsningsmissionen där de som mist för liv och läm. När du hjälpt tanten över gatan, för hon är ju trots allt din mor. Vad får du fortfarande önska mig till Satan eller drömma om ett mord? När du oroar dig för sonen som den här veckan fått grönt hår, att spela konstig musik på grammofonen som du inte förstår dig på. När du ser honom som ett misslyckande som du måste ändra på, får du gärna ha mig som exempel på hur det kan gå. Jag har inte några pengar, min väg den har varit bred. Jag har sovit i många sängar och min själ den har varit ur led. Men jag har något som du inte har, som du aldrig kommer få. En gnutta ärlighet, den kan du lita på. Och när jag tittar mig i spegeln, då vet jag vad jag ser. Det kallas för en människa, varken mindre eller mer.